Olle, jag är inte med och åker. Ja, gör det. Going straight ahead to Grenada. Ah, then that looks. Grenada. Okay. Thanks a lot. Non-stop. That's good. Thank you very much. Den har jag fotat förut. Men mig? Jag har inte hört något om det.
Även alla sa att jag hoppar in bara så. Ja, det var en sak. Vi lever inte att det är gratis. Ja, nu har jag månadskort i det här fallet. Jag har lite förvånad. Det är egentligen gratis. Det är det. Okej, vi kommer av.
Jag tror vi blir tvungna att byta här. Jag tänkte att vi byter vid slingan då. Nej, men... Min första paket. Ja, jag tror att han ska ta sig vid slingan i handen. Går runt slingan, eller hur? Ja, slingan och in. Ja, slingan och in. Till Norrmalmstorg. Ja. Hej, du. Mitt svar är så som du menar. Slinga runt och in till Norrmalm. Fan, jag satte mig på. Kosen bra. Ja, jag har gjort det i och för sig. Vilken kö. Ja, det är 42 står det hoppas jag. Ja, så verkar det ju svänga på sig. Ja, det är bra. Det här är bra. Det var det då. Yeah.
Det var alla två. Thank you.
Ja, det är Doddy. Ja, du är med. Vi hade ingen överhuvudtaget, men det skulle åkas då på Bromma. Jag hörde att vi gjorde det. Vi gjorde det. Det var nog ingen
ingen som tänkte på att kolla höjden på bordskyddet. Det var bara funktionen som vi tittade på. Platsen då. Och så drog han åt bromsen och så tog jag resa lite. Thank you.
du till var man står. Chaufförer skickar mest nu. Ja, han är skön snubben.